Tack så mycket, herr talman. Som det hörs så har jag lite ansträngd röst, men jag hoppas ändå att vi ska kunna genomföra den här debatten och anförandet på ett bra sätt. Ja, vi står inför en bostadspolitisk debatt här idag och vi kan konstatera, likt tidigare, att vi har en stor bostadsbrist på bostadsmarknaden och att det är väldigt många som idag är i behovet av bostäder, framförallt bland unga. Det behöver en rad åtgärder för att komma till rätta med den situationen som vi har idag, som vi tidigare har konstaterat är framförallt föranledd av en invandringspolitik där man inte saknar helt framförhållning på bostadsmarknaden. Men när det gäller ny produktion av bostäder så är det också viktigt då att för att vi ska kunna få fram fler hyresrätter framförallt, men även bostadsrätter, så behöver vi också minska de kostnader som det innebär att bygga. För ska de unga som behöver komma ut på bostadsmarknaden, men även övriga, ha en möjlighet att också ta de bostäder som byggs, så behöver vi få ner kostnaderna på hyrorna, eller ja, byggnationen då, så att hyrorna kan hållas på en lägre nivå. När vi kommer till dagens framställningar av motioner och förslag, så kan vi se att Sverigedemokraterna har varit med tillsammans med Alliansen och fällt regeringen på 4 punkter. Det är såklart väldigt viktiga punkter som vi har lagt fram. Bland annat så skulle jag vilja lyfta fram just bullernivåerna som en viktig förändring för att få till fler bostäder. Men när jag lyssnar på regeringen och när jag lyssnar på Leif Nysmed, så kan jag också konstatera att vi delar väldigt mycket av den syn på hur bostadsbyggandet ska kunna komma till att vi ska få utökat bostadsbyggande, men också att framförallt att få ner priserna. Jag delar uppfattningen att vi behöver industrialisera i större omfattning. Vi behöver få ner kostnaderna. Vi behöver få fler små byggherrar som kan vara med och lägga anbud för att också kunna bygga. Idag så ser vi att 3 stycken stora byggbolag dominerar marknaden, vilket inte är en bra förutsättning om vi ska kunna pressa priserna framöver. Det är också en inställning som vi ser från Alliansens sida. Det finns alltså väldigt mycket som vi delar gemensamt här inne och som kan få till en större byggnation och billigare priser. När det gäller några av de frågor som vi fäller regeringen på, så är det ju privat initiativrätt som möjliggör för de som vill bygga att själva kunna ta fram detaljplaner och på så vis snabba på hela processen. Vi har också lagt fram förslag på, eller inte vi, vi stöder också förslag på en reducerad bygglovsavgift de gånger som kommunerna tar alldeles för lång tid på sig för att bevilja bygglovet. Vi har från Sverigedemokraternas sida också lagt fram förslag på överklagande regler, att minska instanserna som idag är möjligt att överklaga till. Någonting som har föranlett till att byggloven tar alldeles för lång tid att få. Där behöver vi tillsammans se över det systemet så att vi kan snabba på processen. Vi menar på att någonstans skulle vi behöva sänka byggpriserna med ungefär 25% för att kunna komma ner till en nivå där folk också har möjlighet att bo i de nyproducerade hus och lägenheter som byggs. Där har vi sett förslag till exempel på Sabos kombohus, som är ett utmärkt exempel på hur man kan få ner priserna. Som kan möjliggöra att fler har möjlighet att också ta det som byggs. Vi behöver till exempel också samordna när det gäller detaljplaner och liknande tillsammans med en större region. Någonting som eventuellt kan komma förslag på ifrån den kommitté som arbetar med den frågan. I övrigt så har vi tidigare, eller så har vi också lagt fram förslag som inte har kommit upp till kammaren än, när det gäller förändringar av e-bolagen. Där det handlar om vart man kan välja, eller nyanländas möjlighet att bosätta sig var de vill i Sverige. Idag är det många kommuner, eller ett fåtal kommuner, som fortfarande idag har bostäder att erbjuda. Medan storstadsregionerna i första hand
är väldigt svårt att få en bostad. Och när vi pratar om personer som behöver studera i storstäder, men också de som behöver ta jobb, och de företag som söker personer som kan jobba inom deras branscher i framförallt storstadsregionerna, så är det viktigt att vi då i första hand också möjligt kan tillhandahålla det till de som är i behovet av en bostad för att kunna ta det jobb som finns i storstadsregionerna. Boverket har släppt en rapport som visar på att vi behöver bygga ungefär 71 000 bostäder de närmaste åren fram till 2020. Och när man pratar siffror så är det alltid svårt att ta till sig exakt vad det innebär. Men om vi säger så här, idag byggs det ungefär 40 000 om året. Det innebär nästan en fördubbling av antalet bostäder för att få en balans på bostadsmarknaden. Det här är alltså skrämmande siffror som presenteras från Boverkets sida, och det stora åtaganden som vi har att ta ställning till när det gäller att få fram fler bostäder till rimliga kostnader. Herr talman, utav tidsvinningsskäl så väljer Sverigedemokraterna att yrka på reservation 16. I övrigt så väljer vi att avstå ifrån övriga yrkanden. Avslutningsvis så skulle jag vilja lyfta just den frågan som flera har tagit upp här, och det gäller just bullernivåerna. Där har riksdagen tidigare lyft fram behovet av att öka nivåerna när det gäller att kunna bygga i attraktiva områden där bullernivåerna är högre. När det gäller från regeringens sida så valde man att bara lägga fram ett förslag på att höja nivåerna med 5 decibel för lägenheter upp till 35 kvadrat. Sverigedemokraterna har ställt sig bakom en höjning av bullernivåerna med 5 decibel för alla lägenheter, men även 5 decibel ytterligare för de lägenheter upp till 35 kvadrat. Från Alliansens sida, herr talman, så vill man begränsa det till bara studentlägenheter. Och där finns det ju flera remissinstanser som har lyft fram problematiken med att bara innefatta studentlägenheter. Bland annat Svea hovrätt och Boverket tycker att det saknas en tydlig definition vad studentlägenheter egentligen är för någonting. Går man vidare så är det flera instanser som säger, till exempel SABO, HSB, Sveriges byggindustrier och flera kommuner, att det är ett stort behov av att underlätta för att bygga fler små lägenheter. Varför man menar också att man bör underlätta när det gäller bullernivåerna för alla lägenheter upp till 35 kvadratmeter. Med det så vill jag tacka för min del i debatten. Tack så mycket. Tack. Nästa